kastar sig in i skiten direkt. Får se om de här är bra. Nej. Ja, det var han vi mötte innan. Vi stannar kvar. Så vi kör nog jungle igen. Nu ska vi dock byta till hundar. Så får ett... eller så kanske vi ska till och med byta till gunship. Vad tycker ni? Den kanske bara laggar. Vi ser attack dogs. Nej, vi ska få en attack dog till så får vi massa poäng. Red dot sighting, ja, just det. Ja, vi har lite kvar där. 33 kills till. Men en 2-3 matcher till ska vi kunna klara på. Och sen var det M16 där, ja. 55 kill till med den, ja. Och nu kom det bara bra i mitt lag, hoppas vi. Vi kanske går lite bättre, och vinner vi kanske den här gången. Här har min hals. Det är ofta så också att om man kör en bana, kommer in igen och sen så kan man ju välja nästa bana vad det är man vill köra. Just det, Warlord också, vi ska ju få lite kills med frag grenade. Bara att jag kom på det. Nej men om man kör en bana typ som denna, då blir det ofta att man kan köra den igen efter. Så man kan köra två gånger i rad. Det är därför det ofta blir så att på Road to Command att det blir två matcher i rad som är likadana. Så vi kan få en kill. Nej. Jag tror faktiskt att de stack upp dit, ja. Det var en där. Där var han. Åh, han fick en trippel. Fan, det här blir nog svårt att få tag på lite kill idag. Ah, men det laggade ju till. Det är ju jävligt typiskt. De bara vänder sig. Ja, då står allihopa där. De är ju inte så bra i andra laget om man säger så. Se om vi kan få en nade kill. Ja, jag ska se, han kommer här tror jag. Nej, här då. Ja, han kommer här. Han är ju. Se om det kommer en till kanske. Jajamän, här kommer de. Han står här ju, AFK. Nej, jag gör det inte. Han var jävligt dålig. Vi får se om de kommer här. Nej. Eller ja, det kanske de gör. Ja, då vi fick han. Åh, vi fick båda. Åh, vad snyggt. Vi springer hit, ser om de spanar här. Kom igen, spana här snälla. Jajamän. Sådär, ja. Vi plockar upp hans. Dogs. Se vad han hade för vapen. Nej, det var han som vi rörde innan. Så vi fick, ja, vi fick mer skott. Ska vi se. Mina dogs kan få lite kills. Oh jävlar, där var en dogs. Nu spanar de där nere. Kom igen dogs, attack. Attack! Nu ska vi se. Jag fick en Blackbird. Eller vi, han fick det. Ja, dogs. Attackera. Attack! 17-1. Vi tog hans skill. Hahaha. Var han som hade redo sagt, jajamän.
Åh, vi fick han. Nu måste de spanna bakom här. Ja, vi fick han tror jag. Jajamän. Oh shit, där var en satan. Han satt och kämpade. Ja, han gömmer sig, eller han aktar väl sig för hunden alltså. Kanske kan ta honom om han är kvar då. Nu spanar de här. Ah, han är snabbare än mig. Jag kör med en lifeboy tror jag. Åh, vi fick han. Ja, en kill kvar. Nu vinner vi. Jag tror en vovve får den. Jajamän. Nej, det var ingen vovve. Nej, vi vann. Ganska överlägsen stil. Vi fick ju en dogs där som vi behövde. Vem var bäst? Det var jag. Ja, vi var ju rätt jämna då i vårt lag. 26, 12, alla. Det var inte många som dog. De var ju inte jättebra. 4, 3, 2, 1, 1, 0. Ja, fick vi den avklarad. Ett kontrakt. Oh, nästa gång vi är uppe i level. Yes. Tror jag. Vi kollar lite snabbt. 3256 XP. Är det någonting vi... Red Hot Sight. 19 kills. Får vi 2000. Sen hade vi ju M16. Det var ju... Vi körde ju med AK nu. Lite kills kvar där. Sen hade vi ju Warlord. Kom igen då. Hur många kills behöver jag? Två till frag grenades. På dem. Döda dem. Just det, vi ska ligga ner två gånger också. Det borde vi kunna klara. Och sen hade vi här, ja. Får vi massa fina pengar om vi bara klarar de här grejerna. Vilket kommer ta ett tag. Så nu är då frågan, vad ska vi köra med nu för Keystreak? Ska vi se, Blackbird kan vi kolla hur långt vi har kommit med den. Ja, ett par stycken till. 15, 16, 17 till. Sen är det den, ja. Ja, vi har inte så jättemycket att göra nu för tiden. Dual mag, den kommer vi ta ett tag. Extended mags, rapid mag. Det är red hot-sajten där, ja. Och M16. Ja, men vi får se om vi går upp i level nästa gång i alla fall, hoppas vi. Ha det bra, hej.